År 1950 var antalet anmälda brott i Sverige 200 000. År 2000 hade antalet anmälda brott ökat med 500%. Hur många brott anmäldes år 2000? Så vi ska titta på förändringsfaktor är lika med nytt värde dividerat med det gammalt värde. Så har vi förändringsfaktor är ju från 100%, den har ökat med 500%. Och då är det 600% eller 6 är vår förändringsfaktor. Så har vi 6,0 om du vill, men det är 6 är det, 0,00. Då har vi nytt värde. Det vet vi inte. Och 1950, det var 200 000. Så om vi multiplicerar båda led med 200 000 då har vi 1 200 000 är lika med x. Så år 2000, det är jättemånga brott som har begått i Sverige.